hundar har en ägare. Lämnas ensam hemma med Kims mamma. Thank you.
Vadå? Kan vi fråga Kim för? Varför det? Vadå? Han är inte här. Jag ringer om du vill. Vad ska jag? Jag tror han kommer svara. Nej. Eller hur? Vi kommer överens att träna och gå ihop och han är inte här. Jo, men du vill lägga upp den på ett nät. Vadå? Vi gör ju för hans skull. Han får ju liksom se hur bra det går. Så, uppe! Ta ner den på bröstet och med foten. Varenda dag den veckan så kom den här till att klacka. Och lärarna kan ner på bröstet, lyckliga klacka. Och nu, nicka. Det kommer fler av deras kompisar och kolla det. Vi har lärt dem att klicka. Kan man få hur som helst? Och nu får jag snurra på klot. Kul att den nästan glömde bort Kim.